Välkomna allihopa till seriepodden nummer 208. You know the drill. Göran, Christer, vi rekommenderar seriezonen och prisfyndet här i Uppsala och alla andra seriebutiker som finns i landet. Gynna gärna dem. Yeah. Och gynna gärna Viskogen. Vi tar det istället för Patreon. Skicka en slant dit så bygger ni upp jordens resiliens. Så är det. Japp. Nu har jag varit positiv. Nu vill jag såga någonting och då vet du vad det är dags för. Det vet jag. Men först ska jag visa en liten artefakt som jag hittade i gömmorna i butiken. Okej. Okay. En Fantastic Four från 1998. Det står maj på den och det är så det betyder tidigare på året. Men anledningen till att jag visar den, det är att i den här så reser Fantastic Four för att Reed Richards ska vara med på en konferens, en vetenskaplig konferens. Mm. Så de flyger hela, eller inte hela Fantastic Four, men The Thing och Reed Richards flyger till Stockholm. Okej. Okay. Den här konferensen är. Och i den här tidningen så finns alltså den här bilden på Slussen och Gamla stan. Som är lite snygg. Det är Salvador La Rocca som har tecknat och serien är skriven av Scott Lobdell och Chris Claremont. Mm. Såklart tillstöter det komplikationer och superskurkar och terrorister på väg till den här konferensen. Men Stockholm i Fantastic Four. Mm. Och Fantastic Four i Stockholm. Ja, eftersom jag har utlovat att jag skulle såga någonting så tyckte jag inte den där Slussen-bilden var bra. Jag hoppas de river hela eländet. Ja, tänk den dagen. Den dagen. Helt riktigt. Men du tänkte mest på den här, tror jag. Jag tänkte mest på den där. Det är Birds of Prey, eller så måste jag läsa den till. The Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn. En relativt ny DC-film som kom 2019 kanske? Ja. Ja, 2019. Yes. Vi visar den också. Så här ser den ut, insidan. det är en uppföljare på Suicide Squad kan man väl säga, va? Ja, eller ett försök att rädda vad som räddas kan, ja, efter Suicide Squad. Precis. Eftersom vi kommer att säga elaka saker om den här filmen så kan vi säga något snällt. Och det är att den är mycket bättre än Suicide Squad. Den är klart bättre än Suicide Squad. Ja. Tyvärr saknar den också det enda redeeming som fanns med Suicide Squad. Och det fanns ju en av de här medlemmarna som var intressant faktiskt. Den här latino-gängmedlemmen med dödskalle ansiktet. Han kunde de ha gjort någonting med i den filmen, ja, och räddat den. Ja. Men det gjorde de inte. Nej. Istället gick de med en... jag sa innan vi startade anklagade precis en serie för anglicismer. Ja. Han tänker det faktiskt. Istället så gick de in för att exploatera den snygga tjejen, Harley Quinn, ja, som spelas av, vad heter hon nu igen? Margot Robbie, kanske? Margot Robbie. Ja. Nej, Margot Robbie är det väl? Ja. Ja. Något av det. Ja. Och säga vad man vill om Margot Robbie, så hon är inte riktigt någon karaktärskådespelerska. Nej, hon får inte visa det här i alla fall. Nej. Det ges inte riktigt utrymme för det. Inte i någon av rollerna. Den som kommer närmast, det är väl Ewan McGregor. Ewan McGregor. Ja. Som spelar en mentalt störd gangsterboss och nattklubbsägare. Men även där så är det någonting som inte går på djupet. Han spelar störd och han har lite otäcka scener. Ja. Speciellt i en scen där någon gäst på hans klubb skrattar åt fel sak eller någonting. Och han får ett halvt psykotiskt genombrott och börjar utsätta henne för saker. Men det följs inte heller upp, utan det stannar där.
Och precis så är det med allting som närmar sig personlighetsteckningen här. Att det kommer en bit på vägen och sen så, nej, det här klarar inte vi. Vi har inte tid, lust eller ork med det här, utan nu kör vi en stridsscen eller något dåligt skämt. Jag hoppas lite på polisen Montoya. Ja. Som är med här, som spelas av Rosie Perez. Mm. Hade de skrivit henne skrivit lite mer åt henne, så hade hennes figur kunnat vara rolig. Stämmer. Och hon hade också kunnat göra det ja. Bra, för hon är helt okej, tycker hon jag. Glimtar till lite grann i sin maktlöshet mot systemet hon jobbar inom, där hon är i stort sett den enda kompetenta. Och hur hela hennes tillvaro går åt till att välja vilka fighter hon ska ta. Ja. Till exempel så säger de åt henne att byta kläder vid något tillfälle, för hon luktar illa. Ja. Och hon har faktiskt varit ute och jobbat. Det är säkert helt korrekt att hon gör det. Så att hon får ta lite kläder i Lost and Found. Ja. Och sen så sitter hon i ett möte med en t-shirt där det står "Did I shave my balls for this?" eller någonting sånt. Ja. Och det är en ganska rolig scen. Ja. Hon är liksom passiv och accepterar det. Ja. Men som sagt, återigen, det görs inte tillräckligt av det. Och det är väldigt mycket, eller det är inte det är naturligtvis väldigt mycket manuset. För det är inte genomarbetat som i en Marvel-film. En normal Marvel-film ska jag säga. För det finns vissa. Nej, precis. Det är som att de har klippt bort manus för att få plats med action lite grann. Och det känns också så, därför att actionscenerna är nästan undantagslöst för långa. Och jag vill återigen dra parallellen till Marvel här. Därför att Marvels actionscener är väldigt ofta också personteckning. Mm, precis. Och när det inte är det, så är det väldigt, väldigt tight och bra action vanligen. Och nu sitter jag och tänker på Civil War och Winter Soldier, eftersom jag såg dem nyligen, men även Avengers och alla de här. Så är det inte här. Nej. De blir långdragna, och det finns en scen där de slåss i Lustiga huset eller vad det är, men jättemängd skurkar som har skickats in efter dem av den här nattklubbsägaren slash gangsterbossen. Och det är skrevsparkar och det är raka sidosparkar, och jag tror det är också raka framsparkar, alltså Mawashigeri, Yokogeri och Maigeri för kommissörerna. Och de är, och Kingeri, för det är mycket skrevsparkar. Och det ska sägas om tjejerna, för det är nästan bara tjejer här. Så de gör snygga tekniker. De är säkert danstränade allihopa. Jag tycker att de där sparkarna är snygga. Problemet är att efter att man har sparkat samma kille 3 gånger på samma sätt, de kommer tillbaka. Då börjar det liksom... Jag tänker mig att tekniken är nog inte så bra som den ser ut. Nej, eller så... Har någon fått för sig att det är snyggare att se det om och om igen. Men det är det inte. Det blir rätt tråkigt. Ja. För de har ingen variation i hur de slåss. Nej. Nej. Och det är försök att vara lite lustig i en del scener. Som det här Lustiga huset med lite sidokommentarer. Och så. Men det är inget tempo. Det är för långdraget. Och det var ju också lite av en klyscha med Lustiga huset. Det har ju gjorts på olika vis. Ja. Och det tillförde just ingenting, tyckte jag. Nej, de använder inte mer än som en arena att slåss på. Nej, precis. Så jag känner lite grann inför den här som jag gjorde inför Harley Quinn-samlingen av Palmiotti och Connor. Ja, just det. Mm. Som jag recenserar för 20-30 avsnitt sedan. Precis. Att, med. Ja. Jag känner ofta så inför Harley Quinn. Men Jag är inte lika negativ till den här filmen som du. Men jag har samtidigt svårt att säga något välformulerat positivt. Jag tror jag bara tyckte den var underhållande. Mm. Och jag har lärt mig komma till DC-filmerna med så extremt så att det är. Och Suicide Squad var ju usel. Vi har sagt att den här suger, men den suger ju på riktigt. Ja. Den är ju fruktansvärt dålig. Ja. Ska tillägga också att de tjejer jag såg den där med. Mm.
som inte är småtjejer utan som är över 20 Precis. åtminstone. De tyckte att den var ganska okej. Ja. Ja, men det Okay. är Så rätt jag kan gott, tänka mig tycker att jag. det är en viss äntligen starka kvinnor-känsla inför Ja. den. Ja. Men Ja. jag föredrar nog Modest i serierna. I alla fall, I liksom. alla fall. Ja. Om Ja. jag vill ha starka kvinnor. Ja. Rekommenderas om man absolut inte kan hitta något annat. Inte ens då. Inte ens då, Inte av okej. mig i alla Okay. fall. Nej. Det är ju lite mer positivt. Ja, precis. Har man 2 timmar över och inget annat att titta på så går det bra. Hur lång var den? 108 minuter. Ja, knappt 2 timmar då. Precis. Jag vill berätta om något annat, något bra. Okej. Jag har nämligen fått den här hemskickad till mig. Okay. Det är Stålbjörnen, volym 2, Kris i kubik. Av Stefan Johansson som heter Stalbjörne, @stalbjörnen på Instagram. Och har man Instagram och inte följer Stålbjörnen, då tycker jag att man använder Instagram på fel sätt. Faktiskt. Då är det något med det sociala nätverk man bara har missat. För där får man alldeles gratis läsa en utmärkt serie, i följetong då såklart, över flera dagar. Så det tycker jag absolut att man ska göra. För de som inte känner till Stålbjörnen, vi har pratat om volym 1 för knappt ett år sedan tror jag. Det är alltså, idén är att det är mashups mellan svenska barnserier som Bamse och, eller inte bara svenska barnserier ska jag inte säga, men Barnserier som barnserier Bamse. och superhjälte- och actionserier. Den börjar ganska strikt med Bamse-världen och gamla DC-världen och sen så har den expanderat på olika vis. Och jag tänkte passande nog prata om en mycket bättre version av Harley Quinn i den här som är Stålbjörnen galen i kärlek. Alltså någon slags liten remake av Mad Love. Där serien där Harley Quinn dyker upp för första gången. Och det gör hon även här. Hon är en sjuksköterska som jobbar på Ekhamsjukhuset. Vad heter han nu då? Gröna trollet ser han ut Ja, som. han ser ut som gröna trollet. Men det är ju Jokern såklart. Heter han Filuren eller någonting sånt där? Filuren heter han och hon heter Fiffiga Flisan i den här versionen. När hon närmar sig honom och precis som i serien får honom att gå med på att han får hänga med henne. Och de umgås, de går och ser Bambi och går ut och skrattar och är glada, för inget sorgligt händer i Bambi. Och så vidare. Och medan de är ute och går så är Bamse ute och äter lunch med Brumme-Louise. Vad heter Bamse Eller egentligen här? middag. Ja, han heter väl Bamse Kent, tror jag. Bamse Ja, det Kent. gör han. Ja. Ja. Det är Stålbjörnens alter ego, alltså med glasögon och allt. Och då dyker Filuren och Flisan upp och rånar stället. Och Brum-Louise följer efter såklart järvt och Bamse Kent byter om till Stålbjörnen. Och här är en lite sån här fiffig dialog där Flisan och Filuren sitter och pratar om vilka de ska identifieras med. Filmfigurer, kända gangsters och sådana grejer. Medan de är ute och kör. Inklusive Lee and Kirby. Men det funkar inte och Flisan påverkar att de är ju alla män dessutom de här medan de kör mot avgrunden och då kommer förslaget Thelma och Louise, Thelma och Louise när de kör över kanten. Så det är lite, den är finurlig just för att referenserna funkar och är smarta och för att det är en bra parodi på liknande sortens scener. Sen får vi en sån här ikonisk bild här på Stålbjörnen som bär deras Han bil. saboterar deras Thelma och Louise. Jajamensan, han räddar dem helt enkelt. Och här kommer det som är rätt roligt med Stålbjörnen. Där de försöker spöa Stålbjörnen. Det går ju inte såklart va. Och Filuren skjuter honom till och med en sån här pistol som visar en pangskylt och allt sånt där. Då kommer Brumme Louise. Och det visar sig att den där pistolen, den var inte så harmlös. Utan pangskylten åker iväg som en pil och
Filuren skjuter Bromme Louise helt enkelt. Oj. Nu är det ju bara Samuel i den, så att hon klarar sig, va? Det är ju inget problem så. Men de identifierar stålbjörnens svagheter. Och det här är ju också en sån fin parallell till spelscenen. Det är ju precis så de ofta funkar, tycker jag. Jag tror jag har nämnt Brian Kiesinger förut, det här med sina mashups. Speciellt Star Wars och Kalle och Hoppe. Ja, som ju också är lysande. Ja, och det, jag tycker ju det på något sätt identifierar vad som är grejen med fungerande mashups slash parodier. Att man förstår det man parodierar tillräckligt väl för att kunna gå in i den världen, men ändå se den från ett annat perspektiv. Och det är det som gör de bästa Mad-serieparodierna så bra, för att de är nästan helt i linje med de klassiker de parodierar. Men så är det någonting som tiltar. Och Stålbjörnen karaktäriseras ju av att han kan båda världarna så jättebra. Ja. Och särskilt vad jag känner som en epok av DC:s universum kan han ju extremt väl. Det är roligt. Du pratar om Star Wars här, och det är ju en mashup i Star Wars-världen också. Den heter Moon Wars. Och det är alltså Star Wars och Moomin som har mashat upp det. Och den är också rolig. Där Morran kommer som Darth Vader. Den är också rolig. Sen så, och den är för övrigt, den är inlagd i berättelsen, så att i ramberättelsen så går den väldigt unge Bamse Kent på bio och ser den här. Så att det är alltså det finns en ramberättelse till det. Överlever hans, om det är föräldrarna som följer med honom, överlever de när de kommer ut? Ja. Vilken tur. Det gör de, så att det är så grymt var det inte. Men det var inte så tokigt, för att vi ser ju en liten varg gå iväg också. Och säger att han ska bli sisu-riddare när han blir stor med sina föräldrar. Och de går iväg därifrån, Stålbjörnen och hans föräldrar. Så att den kopplingen finns ju också där. Absolut. Det är ju Batman då, såklart. Den är rakt igenom rolig. Det är lite Hellboy-parodi. Eller Hellboy mashup med Squarepants. Så heter det här, precis. Mysterieserien parodi, Mysterieholken. Som är skojig. Sen så i mitten så är det en av de här lite större krisberättelserna då. Där olika världar krockar på olika vis. Och det är också väldigt snyggt och väldigt invecklat. Här är Jord-T där törtlarna bor. Men det är ju då mashup med tjejerna på höjden. Det är finurligt. Ja. Det är ju liksom grejen. En del parodier ser man där man tror att det blir roligt bara för att man ritar figurerna precis i en annan roll. Men det krävs att man tänker till på vad de gör och hur de gör det också. Jag såg att Flygsoldat 113 Bom och Judge Herman var med också. Ja, det är mycket sånt här som svischar förbi. Judge Herman har vi här på Jord J, såklart. Mashup med Herman Hedning och Judge Dredd, som är bra. Ja, mycket sånt skojigt. Och också vill jag nämna, när vi pratar om olika världar och sådär, att vill jag nämna, håller jag på och bläddrar febrilt här för att komma rätt. Nämligen en sån här tidsreseserie här med, där var det, Lekskolan för rymdhjältar.
Som är alltså Legion of Superheroes och en massa mindre Bamse-figurer. Mycket bra. Sen när man beställer den här från Stålbjörnen som jag gjorde. Om man har tur så får man också en sån här fin signering som jag har fått här med Poison Ivy som heter Riviga Rankan här. Som är en igelkott. Och Gröna Pilen som blev tillagd. Mycket, mycket bra. Så som sagt, läs gratis på Instagram. Beställ boken från Stefan. Och när vi kommer igång med mässor och sådana grejer också, se till att inhandla exemplar av den här och hans andra fanzines. Mycket bra grejer. Rekommenderas mycket varmt. Och som sagt, mycket bättre version av Harley Quinn än senaste filmen. Grejen är att det går ju att göra bra saker med Harley Quinn, men då måste man ju vara en manusförfattare. Bruce Timm har ju skrivit en del riktigt bra. Han skapar ju figuren i den här Mad Love som vi pratade om. Ja, och han i den här Batman, eller var det Joker-volymen som jag översatte, som jag tror att Harley Quinn är med. Ja. Ja, jag kommer inte ihåg. Ja. Oavsett vilket, jag ska gå till en fackbok. Ja. Konst i serietidningar av Max Olofsson och Sebastian Nordbäck som är konstnärer. De har gått konstfack och det här är som jag har förstått deras examensarbete. Oh. Där de har gått igenom en massa serietidningar och hittat och tittat på hur konst skildras i dem. Ja, roligt. Ja. Och det finns då så kallad förstärkande konst som understryker personens personlighet. Mm. Som att farbror Joakim har dollartecken på en tavla eller att Krösus Sorg har en tavla av en fabrik med rykande skorstenar. Skalman har en tavla med E är lika med massan gånger ljushastigheten i kvadrat och lite sådana saker. Sen finns det också då lite banala motiv, heminredning snarare, där det är blommor eller någonting annat lättsamt som inte säger någonting speciellt utan bara därför att man har konst i hem och något ska den ju visa. Och det är inte heller ovanligt då med att man har abstrakt konst, antingen Picasso-artad eller bara abstrakt. Skjuta in där, många tecknare man ser tycker att det är roligt att rita konst på väggarna. Det ser man ju när de gör det. Och ja, lite kan också, oftast så drivs det med modern konst när den är liksom ett ämne i sig. Det gör det, det finns ju ett spänningsförhållande däremellan ibland. Ja. Jag har också en, ett litet kapitel om skulpturer. Och det är alltså då att de har, varje kapitel består av en kort inledande text som beskriver vad det är för slags konst det handlar om. Och sen så en massa bilder som de har tagit ur olika tidningar. Och det finns alltså statyer en del hem. Och det är antingen den här sortens abstrakta statyer som är någon liten svängd figur med ett hål i dem, är typ standardversionen. Men farbror Joakim har förstås statyer som antingen föreställer sedelbuntar eller penningpåsar. Det är ju lysande roligt faktiskt. Det är det faktiskt. Och här är lite sådana här typiska abstrakta skulpturer. Och slutligen så har de materialiserat. Ja, det finns också ett där man skojar med faktiskt existerande konst och gör egna versioner av den. Och det är ju lite roligt. Gnisslers svärmor till exempel. Och den store Kipasso, eller som han också heter, Chicasso.
Men sen har de gjort faktiska real world-varianter av konst från serierna. Hur den blir i verkligheten så Just att det. säga. Och det är ju jätteroligt. Ja, finurligt. Ja. Och Så, snyggt. ja. Den här tar inte lång stund att läsa. Den är inte jättedjup teoretiskt. Men det är roligt. Ja. Och det finns ett par sanningar i de här generaliseringarna de gör. Och så finns det lite ytterligare korta essäer om konst och serier. Hade de, skriver de någonting om Steve Ditko i den? Eller har de några bilder från Steve Ditko? För det är en sån grej som jag fascineras av sen jag var barn. När jag fastnade för de här, du vet, hur han alltid låter folk ha masker på väggarna. Aha, det vet jag inte. Så jag får Det tro på. återkommer, det är liksom som att han har på väggarna i folks hem, särskilt om det är någon som är lite moraliskt ambivalent så hänger det som dödsmasker. Liksom. Det är inte så här afrikanska masker. Okej. Utan ja, ansikten. Liksom. Ansikten, Ja. ja, Som, som vore det ja, lite som dödsmasker. jakttroféer, liksom, fast mänskliga ansikten. Ja. Tror inte det. De har ju gått igenom svenska Ja. tidningar och i och för sig så finns det ju en del, men de har inte ett fullständigt material. Nej. Jag började slå mig när du satt och bläddrade igenom det, att det hade kunnat vara så skoj. Men, när vi ändå pratar om Ditko, läste du artikeln jag länkade till på Facebook idag eller igår? Ja, det gjorde jag. Om Jack Kirby och Steve Ditko. Ja. Vad tyckte du om det? Och den här... vänta, var det den du tänkte på nu? Tänker jag på en annan kanske? Den jag tänker på är att jag tror det var Jet Hare som tog Ja, upp just det, men då tänker vi på samma. Där, att med Leviathan-bilden. ja, att Ditkos hjältar är, eller Kirbys hjältar är i stort sett alltid kollektiv. Fantastic Four, att de ingår i en grupp eller någonting. Medans skurkarna ofta är singulära och ute efter världsherravälde, dominans. Det är inget tjäna pengar eller någonting sånt, utan det är jag ska ta över Just världen, det. jag ska Ja. bestämma. Det är nästan liksom idealistisk vision som gör att de blir skurkar. Ja, Liksom. och man kan ju se parallellen till inte bara hans uppväxt Nej. där det gällde att höra hemma i ett gäng som kunde skydda en mot de Nej. andra gängen. Utan också att han kom ur gängmiljön med hjälp av kollektiv. Inte en ungdomsgård men en ungdomsverksamhet eller vad man ska kalla Just det. det. Där han kom in i en gemenskap och Ja. fick lära sig annat så att säga. Ja. Att hans föräldrar som han, och även hans tid i armén. Som ju verkligen är, han är i ett kollektiv och den yttersta bad guyen är någon som vill ha just Precis. världsherravälde. Ja. Medans Ditkos hjältar är quirky, Ja. egna, Ja. lite aviga, enskilda individer. Ja. Ja, och mer egoistiskt drivna som Dr. Octopus som vi jämför honom med Dr. Doom till exempel. Så. Ja. Ja. Och jag tyckte den var rätt bra. Jag tycker de där mönstren stämmer. Däremot hans bildanalys tyckte jag inte var superövertygande. Vilken var det? Var det Han... jämförelsen Leviathan-bilden och Ja, Dr. precis. Doom? Nej, den var ju inte ens hans egen. Det var ju någon som hade sett den och Ja, och lagt till. För den missar ju flera poänger med bägge bilderna faktiskt. Men däremot pratet om kollektiv och allt sånt där. Det stämmer ju. Stämmer ju verkligen. Dels så ser inte bilderna särskilt lika ut de bilderna de Nej. missar. Men dessutom så har de ju läst Leviathan-bilden lite fel. Helt enkelt. Jag iddes inte ens läsa om själva Nej, bildanalysen. nej, nej, Jag såg bara den nej. här likheten med Ja.
en stor gestalt. Ja, och det var ju det de såg också. Men där står i Hobbes så består ju den av folket. Va? Och i Fantastic Four så dominerar ju den här figuren folket. Ja. Eller i Jack Kirbys bilder så är det det som alltid händer. Va? Ja. Så att det är ju det som är lite knasigt. Good point. Ja, men poängen om kollektiv och annat i Ditkos och Kirbys serie, den håller ju helt och hållet faktiskt. Check. Ja, intressant. Ja. Håll koll på Görans Facebookflöde, det är där det händer. Det är där det händer saker, Bosse. Ja, vad ska vi gå vidare till tycker du? Vi ska gå vidare till någonting riktigt bra. Ja. Peanuts. By Schultz. Scotland Bound, Charlie Brown. Och för er som bara lyssnar så visar bilden Snobben-gänget i en eka med utombordsmotor. Royal Scottish Navy Beagle. Just det, det var det jag försökte säga. Och med kusliga ögon i dimman. En slottsruin i bakgrunden. Och snobben sittande längst bak med skotsk mössa spelandes säckpipa. De är då förstås på spaning efter just det, Loch Ness och djuret som jag, inte som jag när jag först såg den och inte la märke till borgen och odjuret i dimman, för det är inte jättetydligt. Tänkte att de tog sig över Atlanten på det viset. Det finns ju en serie väldigt gammal som jag inte kommer ihåg längre om några barn som är ute och åker på Atlanten. Ja, minns jag inte. I alla fall. Det här bygger på en TV-special som aldrig blev gjord. Ja. Och de som har gjort den, nu står inte deras namn här på framsidan. Så de har gjort ett par såna här böcker till förut. Och det är Jason Cooper som har skrivit och Robert Pope som har ritat. Och det är jättebra. Det är som en jättebra TV-special. Lite mer sofistikerad, lite mindre barnslig än de brukar vara. Och jag tycker ändå att de är bra. Ja. Det kan vara bra barnsligt samtidigt. Japp. Men det hela börjar med att Gullan håller på att ge dåliga psykiatriska råd till Franklin. Om att, well, if it's clowns you're worried about, that's coulrophobia, you should definitely stay away from the circus. Well, I was talking about my grandfather. Was your grandfather in the circus? Det är lite putslustigt, men det skulle behöva film på att vara lite... Ja, rappade i tempo. Ja, men sen sätter det igång, för Charlie Brown kommer trippande förbi, visslande och på gott humör. För han har fått brev från sin brevvän i Skottland. Oh. Och det är en tjej. Och de kommer att ha en kulturfestival. Och hon skulle så gärna se att han kom och hälsa på där någon gång så de fick träffas på riktigt. Och Carl är lite, blir lite småvarm och rodnar. Rodnar lite, ja. Och Gullan säger, I knew it, you got a pen crush, not a pen pal. Hon tvekar aldrig att fördöma något. Nej. Så han, det är en internationell konst- och musikfestival. Så han börjar fundera på att kan man ta sig dit? Och han anordnar en liten festival så småningom. Karneval. För att betala för resan till Skottland för honom och några i gänget. Och de får faktiskt, det funkar. De får pengar. De åker flyg. Snobben har sin skotska mössa och är... Han lämnar instruktioner till Woodstock.
borsta av biljardbordet, stör grannens katt, ät middag, dåsa, sov. Det, en enkel agenda. Det är checklistan. Men viktig. Ja. Och problemet för snubben är att de hade inte råd att köpa första klass. Och han får inte ens åka i turistklass utan får åka i bagageutrymmet. Han ser så otroligt sur ut. Det är en bra snobben också. Ja. Det är en typ 60-tals, slutet 60-tals snobben. Jag tänkte säga det. De har ju faktiskt, för figurerna som ju fångar en stil. Ja. Ganska bra faktiskt. Det är ju så att Schultz har inte en jättesvår stil egentligen. Det är ju liksom att få ihop figurerna som är... Med det här nya bildspråket och mer detaljerade med liksom perspektiv och... Och de har löst det bra här. Det är lite av ett problem för dem att ha barnen gående i småstäder och dylikt. Därför att de är inte gjorda för att befinna sig i det perspektivet. Nej. Men de löser det. Och de blir mötta av Nell. Hennes familj kommer att ha dem hos sig medan de är gäster på den här festivalen. Och Carl ska skriva en dikt som han ska läsa upp. Leonard ska spela piano. Och snobben ska vara får. Ja, såklart. Ja. Det går inte jättebra. Han ska spela golf också. Det går inte toppen heller. Det är många saker han inte är så superbra på, snobben. Nej, inte i verkliga livet. Nej, precis. Men det kanske absolut bästa ögonblicket är när de är ute och en liten skotsk grabb ger Linus en broschyr. The Real Truth About Nessie. Och han lämnar tillbaka The Truth About The Great Pumpkin. Och såklart. Sen pratar de animerat och glatt och mycket intresserat medan Gullan står bredvid och liksom, oh my god. Det är jätteroligt. The Great Pumpkin tycker jag är en väldigt rolig sån här uppfinning i snobben. Det är ett roligt påfund. Det är fantastiskt. Och snobben har sina får som följer efter honom. Så gör han honnör åt dem och släpper iväg dem. Han har en trupp som Woodstockarna hemma. Ja. Och grejen är att det problemen som måste lösas till slutet är A. Leonard ska spela. Men han har fnurrat på tråden med Gullan. Därför att Gullan är för påflugen och han vill inte ha henne samtidigt, så han är inte riktigt Leonard utan henne. Och dessutom så är han utan sitt piano, för det har gått åt skogen under äventyrligheterna. Och Carl ska skriva sin dikt. Men den är jättedålig. Mm. Han läser upp lite som han har försökt få ihop under resans gång här och där. Och det är alltid dåligt. Och för långt. Och man liksom, hur ska detta gå? Blir man nervös av honom? Ja, men inte jättenervös. Nej. Hade jag varit typ 12-13 hade jag nog blivit nervös. Men inte nu. Men, jag tycker den där är jättebra. Väl värd att läsa. En riktigt bra, lång snobben historia. Trogen Schultz anda och tillräckligt med eget initiativ för att bli intressant. Ja. Och eftersom Nessie kommer upp och jag nyligen åhört en föreläsning i ämnet kryptozoologi, just eller det. Vad man ska kalla det, så är det intressant att Nessie var från början inte ett sjödjur. Nej. Hon rörde sig på land. Oh. De första gångerna man sett henne, då är hon på land. Intressant. Och, om jag inte missminner mig,
Dessutom, efter King Kong-filmen, när King Kong slåss mot dinosaurier Ja. som bär med sig Just det. kvinnor i munnen eller Ja, whatever. ja. Och det här djuret har också någonting som det bär med sig vid första skådningarna. Så just det här att det är ett sjöodjur, det kommer lite senare. Intressant, faktiskt. Ja! Det visste inte jag. Och samma sak med de här första tillfångatagna av UFOn. Det är också sånt som man kan koppla till filmer. Att, Ja. aha, okej. Okay. Så den teorin från den här personen var att, ja, det är inte så att folk luras, utan upplevelser som bygger på fantasi skapar ju också minnen. Ja. Och när man ser någonting som man inte riktigt kan koppla, så kan det kopplas till ett sånt minne. Och då har man sett någonting som kanske inte finns, men som skapar sensation. Intressant. Ja, rekommenderas alltså. Ja, jag tyckte jag hade väldigt roligt. Och det är så roligt också att kunna läsa Nysnobben som är bra. Som känns rätt liksom. Ja. Man kommer till Edinburgh här och man har en liten stadsbild. Bara för att visa, vi pratar om det här, hur de rör sig i miljöer och så här. Ja. Det finns en liten intervju med författaren och tecknaren i slutet där de tar upp lite saker som de behövde tänka på. Ja. Ja. Jag gillade, vi var inne på det just här, men här är en bild på Leonard när han inte riktigt är bekväm i situationen. Jag tycker den sitter så rätt i Det är bra. skjortstilen. Och här är en när Carl inte är bekväm. Han känner sig lite grann som The Goat. Som han gjorde i strippserien när han hade misslyckats med att kasta och de hade förlorat. Ja, eller om han fick en lätt lyra och så tog han den och så studsade han ur och de förlorade. Och han, I could have been the hero but now I'm the goat. Och i någon av de här stripparna där han går och har ångest så kommer snobben upp bakom honom. Så formar han öronen till horn och säger BAAA! Precis som Vilken kompis? ja. Mannens bästa vän. Ja. Så kompisen, mannens bästa vän som inte kommer ihåg hans namn ens en gång. Precis. Men, så, och jag tror att det skulle inte förvåna mig ett dugg om de tänkte lite grann på det när de designade den serien. För de kan sin Peanuts. De håller sig väldigt nära andan i den. Som sagt, jättebra. Ja. Ja, då ska jag ta och gå vidare på tjejsuperhjältetemat. Check. För att jag har här en massa Hawkeye hemma hos mig. Tillfälligtvis. Det är samma batch. Det är samma batch med flyttserier som jag sitter på åt en god vän. Ja. Och där i fanns Hawkeye. För några år sedan så kom en Hawkeye ut som var skriven av Matt Fraction. Som var en jätterolig serie, jättesmart och rätt nyskapande superhjälteserie. Den tog slut och den ersattes av en ny Hawkeye med en huvudperson som hette Kate Bishop som introducerades i Fractions. ja, precis. Tack. Och den här serien är skriven av Kelly Thompson som innan dess hade skrivit bloggar på nätet och grejer. Och fick chansen att göra det här. Hon skriver ganska roligt i sista numret, vilket otroligt storhetsvansinne som gjorde att hon känns för att ge sig just på den här serien efter en så briljant run som Matt Fraction hade gjort.
Men hon gör det ganska bra faktiskt. Och till Marvels förtjänst så har de försett henne med tecknare som passar tonen. Jag ska visa lite hur det ser ut i första avsnittet. Det ser alltså ut ganska mycket som Hawkeye-serien gjorde. En relativt enkel men realistisk stil. Med en del knep som de har för sig. När hon kommer in i ett rum så ser hon saker på det här viset. Det är markerat då vad hon lägger märke till. Ser ut som en Precis, pilbågemåltavla med koncentriska cirklar. exakt. Som en... Inte som en skyttemåltavla. Nej, utan som en pilbågstavla. Så att det är både det med skarpskyttet och detektivaspekten av det, vad hon lägger märke till. Och ofta så är det ganska roligt, nu var det inte så roligt här, för att det är inte bara professionella observationer hon gör. Att hon kan Heta också se killar också. till exempel, eller vad som, ja, random grejer liksom. Bobbe! Ja, precis. Det är ju bra. Här har vi en sån, där hon kommer till college. Och hon letar efter en tjej som heter Mika. Och Mika har vi där. Här har vi not Mika. Här har vi hot professorial type och så vidare. Så det är ganska roligt. Så att just särskilt de här när det är mycket, mycket personer med så blir det lite roligt. Hon är ju en ung person, yngre än Hawkeye, yngre än Clint Barton ska vi säga. Hawkeye är yngre än Hawkeye. Exakt, det är Hawkeye den yngre det här handlar om. Så att problemen rör sig kring andra frågor. Det är lite som en modern variant av Robin när den var, du vet, Robin hade en egen serie på 70-talet. Ah, när Dick Giordano Ja, tecknade precis, bland annat och exakt. han var på college och hade Ja, ungdomsproblematik. precis. Ja. Så det är lite så, men det är också ett antal ordentliga hjälteberättelser. Ett roligt avsnitt är när heter hon X-23 kanske, va? Wolverine-klonen kommer på besök. Det är ganska roligt. Där får hon någon att liksom interagera med och prata med. Lite senare kommer original-Hawkeye med. Det är inte lika roligt, men då håller de också på att lägga ner serien. Den kom ut i 16 nummer. Och det tycker inte jag alls är så tokigt för att jag misstänker att den inte sålde superbra ens från början. Men det är lite tråkigt för känns fräsch, alltså känns bra och läsbar. Rolig idé. Den börjar med ett kidnappningsdrama och går vidare i ganska korta arcs. Och i en av de här serierna där tvåloperan med relationerna kring henne och hennes sidekicks är lika rolig som actionberättelserna i stort. Ja. Kelly Thompson skrev den här. Jag kommer inte ihåg vad hennes blogg hette. Hon skrev för Comic Book Resources. Och lite. She has no head hette då hennes blogg. Ja. Bra. Ja. Bra grej. Hawkeye. Jag ska avsluta med någonting bra jag också. Jag har pratat om Rickard Starks Parker av Darwin Cook. Där han tagit romanerna och gjort serier av dem. Och den här The Score är, tror jag, den tredje. Det är den tredje jag har läst i alla fall. Och scenen som skildras här är hur någon försöker skugga Parker. Och det berättas i så snyggt, i bild så otroligt väl. Det är han ju bra på, Darwin Cook. Han är väldigt bra på det. Snygg design som vanligt. Blir en strid, också snyggt designad. Här, Parker had no weapons on him but his hands. They were big hands to go with the rest of him. Och den textplattan är silhuetten, den vita silhuetten av killen som anfaller honom med en kniv. Just det.
Vad det handlar om är att en äldre herre tar kontakt med Parker. Han har en stor grej på gång, eller tar kontakt med via en kollega till honom, till Parker, som kopplar ihop dem. Och det är frågan om en gruvstad som man ska slå till mot när de har avlöningen där. Det är ingen stor stad, så vad man ska göra är att man ska spärra av den, för den är på ett ensligt ställe med bara en enda tillfart. Och neutralisera polisen och gruvans vakter och ja, plundra allt. Parker har lite onda aningar, men han kämpar ner dem och de får ihop en fungerande plan. Och hur de ska ta sig undan. Han har kontakt med leverantörer av vapen och annat. Det här är en blind man som är ja, vapenhandlare. Och Parker behöver 3 k-pistar, 3 gevär och 8 pistoler. Rifles, handguns, no problem, machine guns, that's a problem. Sit, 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 let me think. I need 3. You know what the Germans call the machine gun? Kugelspritz, bullet squirter. No accuracy. 3. I got a Schmeisser, an old burp gun, good condition. That's one. I heard you got a new face, but your voice don't change, or your style. You don't like me, do you, Parker? I don't give a damn about you. You don't like the dirty old blind man. He smells bad. Yeah, Parker? Maybe I'll go see Amos Klee. Nah, for machine guns. Och så pekar han då mot, här, han säljer modeller. Alltså byggsatser för att bygga små slagskepp och annat. Och där har han k-pistarna i såna. Och han genomskådar den blinde mannen som liksom snålar och inte vill lämna ifrån sig allt han har. Och you're a bastard, Parker. You're a rotten bastard. A filthy, rotten son of a bitch. You take advantage of an old blind man. You'd spit on your mother. You're a cesspool, a walking cesspool. You're vomit. A cheap, rotten punk. Shut up, Scoff. I don't like to deal with you. You smell bad. 3 Tommies. How much? I hate you. I hate you like poison. Scoff. 350. Deal. You're all right, Parker. You don't mean all those things you say to me. Goodbye, Scoff. Ja, men du skulle ju andra saker också. Forget it. You're going to Klee! You rotten son of a bitch! Scum! Vomit! Cesspool! Så han är full av karaktärer. Och när de gör stöten så råkar polisen illa ut. Och de tar civil gisslan. Inklusive en ung tjej som blir lite fascinerad av skurklivet och killen som vaktar dem och ja. Och sen visade sig att och Parker, han har sina regler här. Vi dödar inte poliserna om det inte behövs. Men alltså, man dödar inte onödan. Det är bara bortkastad energi. Men det visar sig att gubben som har planerat det här, han har något i kikaren, någonting mer än den här stöten. Och Parker blir varse det för sent. Och det tycker jag är enda problemet med de här när man läser flera i rad. Att om nu Parker är så jäkla bra, proffsig och kompetent och smart, hur kommer det sig att han alltid missar den här lilla detaljen med någon? Så han har en ond aning, men han går vidare ändå och så går det åt skogen och det måste.
då är man kanske inte fullt så proffsig som... Nej. Det där är ju ständiga problemet med sådana här stories. Just. Ja, återkommande stories. Precis. Ja, därför att det gäller att visa hur otroligt proffsig den här protagonisten är. Mm. Och det är han i stora delar. Men han verkar ha en blind liten fläck här och där. Det finns ju den här roliga grejen i Deadpool 2. Mm. Där han resonerar lite kring Liam Neeson-filmerna Taken. Ja. Det finns tre av dem. Och någonstans måste man ju bara börja undra om han inte bara är en dålig förälder. Och det är ju en rätt bra poäng. Det är verkligen det. Mm. Nu vet jag inte om jag får göra några fler episoder av min serie Mild och From, men jag insåg ju, jag tror det var under den tredje storyn, att alltså jag försöker presentera den här personen som en allround säkerhetsfirma grej, men det enda hon gör, det är ju att ha med kidnappningar att göra. Ja. Det är ju kidnappningar i varenda avsnitt. Hon får ju skärpa sig, hitta på något annat syssla med. Ja. Mm. Och så i fjärde gjorde jag började jag försöka göra till en grej att alla tycker att hon är specialist på kidnappningshot och dylikt. Och hon försöker ilsket hävda att det är inte en specialitet. Vi gör allting, varpå Erik naturligtvis underminerar henne. Det är hennes specialitet. Så. Såklart. Ja. Får jag fortsätta med den på något vis, då ska jag försöka utveckla det temat. Alla behöver a recurring joke. Ja, men såklart. Precis. Men det är så jäkla bra. The Score av Darwin Cook. Richard Starks Parker. Det här Selinas Big Score som jag recenserade förut, som inte riktigt funkade, för det var inte hennes grej att göra precis en sån här stöt. Men här funkar det stenhårt. Det här är bra grejer. Rekommenderas varmt. Bra då. Och då är vi nog klara under timmen. Därmed 57 minuter. Ja, då, vi är så disciplinerade. Ja, herregud, det är en ny stil vi har här. Jag säger som Socker-Conny. Disciplin! Ja, eller hur? Eller hur? Ha det bra, hörni. Vi ses och hörs om en vecka ungefär. Hej då.